leta. Var är bollen? Sök. Sök. Var är bollen? Ja, var är bollen? Leta då. Leta. Sök. Var är bollen? Var är bollen? Ja. Jag sök. Ja. Ja. Var är bollen? Leta då. Ja, var är bollen? Titta då. Leta då. Sök. Sök bollen. Ja, var är den? Nej, här. Här är den. Inne här. Kom. Du får leta här. Ja, var är den? Ja, men vad är den då? Ja, vad är den då? Vad är det? Nej, men vad har du hittat? Har du hittat den? Så duktig. Bra.